Och Visby domkyrkoförsamlings vägnar så får jag hälsa hjärtligt välkommen till årets Excelsis-festival, den 10:e i ordningen, med konserter här i Visby domkyrka 4 dagar och rad den 27 till 30 december, alla klockan 19:00. Vid onsdagens konsert framträder en av domkyrkans alla körensembler, nämligen domkyrkans Dissler-ensemble. Och som det hörs på dess namn så är det Hugo Dissler, den store 1900-tals tonsättaren, som står på programmet. Och det gör han för övrigt alltid när vi framträder. Men där finns också gammal musik av Palestrina och ett alldeles färskt komponerat verk till text av den finlandssvenska skalden Tua Forsström med den vackra titeln Till en hare om natten med mörker jämnt fördelat utan stjärnor, himlen skymd av moln. Ett verk som jag har fått förmånen att förtona. Vid torsdagens körkonsert då är det domkyrkans Bach-ensemble som framträder, och det hörs också på namnet. Här är det Johann Sebastian Bach som står i fokus med sin stora motett Lobet den Herrn. Men där finns också gängse julmusik och dessutom Carl Nilsens 3 stora motetter opus 55. Vid vår konsert den 28 december framför kammarkören Capella Gotlandica Benjamin Brittens A Ceremony of Carols för blandad kör, soloröster och harpa. Solister är Britta Backlund Rödland och Helena Kåring. Harpisten Ingegärd Fredlund kommer även att framföra ett solostycke för harpa av kompositören Glinka. En ensemble från La Scala-kören kommer jag tillsammans med Ingegärd Fredlund att framföra John Rutters Angels Carol och medverka även i A Ceremony of Carols. Varmt välkomna! Det stycke jag kommer att spela är av fransmannen Olivier Messiaen. Han levde mellan 1935 och 1992, och stycket heter La Nativité du Seigneur, alltså Herrens födelse, och består av 9 meditationer över olika aspekter av födelseundret. Musiken kan i första hand tyckas ganska kärv och ibland oförståelig, men jag har den erfarenheten av om man envisas och spelar det år efter år så blir det kärare och kärare för varje gång man lyssnar till det. Hjärtligt välkommen till Visby domkyrka dessa decemberdagar.